Hej och välkommen till Hemköps Gräsors julkalender. Idag är det den 16 december och då ska vi öppna luckan för idagen. Tvättmedel, det är ju jättebra för jag har jättemycket att tvätta efter att det blir färdigt till jul. Jag fick gärna börja tvätta med en gång för det blir många maskiner innan detta blir färdigt.